Jag heter Ines och idag ska vi prata om år 16. Och om jag inte förstår så ska jag trycka bränna. Välkomna till Ines mål! Hej Anders, förklara detta mål på 10 sekunder. Det betyder att det ska vara fred och inte krig och oroligheter. Och att alla ska få vara med och tycka och tänka. Har vi inte fred i Kungsbacka? Jo, men det har vi ju. Men ibland kan det ju vara så att människor tycker olika saker. Och så vill de bråka om det. Och så vill vi inte ha det här i Kungsbacka. Kan man vara trygg i Kungsbacka? Ja, det kan man absolut vara. Men det kan ju vara så att man vill vara tryggare. Om man går i skolan kanske man vill att det ska vara tryggare på rasten. För då blir det roligare. Eller om man är äldre och bor på ett äldreboende så kanske man vill ha någon att prata med lite mer. För det känns tryggt att kunna prata lite mer med någon. Inte känna sig ensam. Eller om man kommer ny till Kungsbacka så kanske man vill känna att jag är okej som jag är. Att jag inte blir retad eller uttittad eller så. För då känner jag mig tryggare att jag får vara som jag är. Vad tycker du är ett rättvist samhälle? Jag tycker det är när alla har en bra chans. När man kan få hjälp med det som man tycker är svårt och att man känner att man förstår spelreglerna, hur det funkar, varför man kan göra något eller varför man inte kan göra något. Ett rättvist samhälle tycker jag också är när man känner att jag kan bidra, jag får vara med, jag får vara en i laget, att någon behöver mig. Tack, det var den sista frågan jag hade att ställa. Jag har en fråga till dig faktiskt. Hur är det att göra det här? Att bli filmad och ställa frågor. Och gillar du det? Jag gillar det och det är roligt och bra. Är det något du skulle vilja jobba med sen när du blir större? Kanske. Jag vet inte riktigt. För jag tycker du är en himla modig tjej. Om jag inte hade varit en modig tjej så skulle jag inte ha fått komma hit, ska jag säga. Nej.